Söndagen den 12 februari höll Partiet Nyans en manifestation på Myntorget utanför Riksdagshuset i Stockholm. Manifestationen var en protest mot de koranbränningar som skett i Sverige och som Partiet Nyans menar är ett uttryck för islamofobi och hat mot muslimer. För att visa sitt missnöje ville Partiet Nyans hänga upp två dockor utanför riksdagen föreställande Jimmy Åkesson och Johan Persson. Närmare ett 40-tal islamister hade tagit sig till Myntorget utanför riksdagen. Partiledare Mikael Yüksel hade några dagar tidigare gått ut på Twitter och sagt att han skulle hänga två dockor utanför riksdagshuset, föreställande Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson och Liberalernas partiledare Johan Persson. Mikael Yüksel utförde dock aldrig någon hängning av partiledarna. Under sitt tal backade han från det hela och sa att det skulle vara olämpligt att hänga upp dockor av partiledare. Yüksel sa att det aldrig var hans avsikt heller att hänga upp några dockor, trots att han skrivit att han skulle göra just detta på Twitter. Under sitt korta anförande kritiserade Mikael Lyxell koranbränning som han menar ska förbjudas och han riktade även skarp kritik mot Magdalena Andersson och Socialdemokraterna som enligt Mikael Lyxell vill förbjuda muslimska friskolor och utländsk finansiering av moskéer. Mikael Lyxell var nöjd med manifestationen som hade lockat ett 40-tal islamister till Mynttorget och sa avslutningsvis att partiet Nyans kommer fortsätta kämpa tills koranbränningar förbjuds i Sverige.